Jag ska se om jag kommer ihåg hur man styr. Ja, just nu spelar man spelet igen. Alltså det här är mitt fel, jag var ju sjuk och så har vi liksom lite försenade det här. Det är dags för Minecraft Legends. Så det spännande var ju att det var en beacon som aktiverade och nu ser ju världen hemskt. Speedrun vet du, let's go. Vadå vi? Oh, är det så är det snabb? Ja. Hjälpare kan bygga brunnshus där du kan omgruppera i säkerhet. Och du kan använda dem för att färdas direkt till strider. Jag föreslår att du bygger dem nära stridigheterna. Det kommer att bespara dig mycket tid. Stridigheter. Ja. Okej, där har vi den. Ska vi bygga vår boss? Jag plockar med mig hunden. Ja, men jag köper den. Men vi bygger bossen här, va? Ja. Brunnshus. Du kollar in det här, va? Fancy. Så det är respawn och snabbfärdsplats. Ja. Jag antar att vi har väl inte så mycket mer att göra än att köra igång. Natthimlen gör piglinerna mer aggressiva. Vad kan vi göra? Vad händer? Hur har man lärt sig slåss? Genom att iaktta vår hjälte. Dang! Wow! Vad? Vad episk kattsidra då? Let's go! Tacka för det här! What? För jag undrar hur ska vi klara av det här? Vi är så starka. Attack! Ey, vad snabbt! Nu är de körda, pigelinerna. Alltså. Let's go! Ja, de är körda. Jag tror att vi tar sönder alla saker ute, sen drar vi in. Eller något sånt. Ja, I guess. Jag tror att de måste ta ner tornen, alltså, för att de gör mycket skada nu. Yeah! Kom igen, Nari! Få tornen på tornen! Wow, oh vad är det där? God. Oj! Ska vi försöka mammuten? Wow! Kom an då! Aj, oh, nej! Nej, den här går inte. Det är en stor pigelin här, Olof. Yes. En stor pigelin. Så han är som en snäcka liksom, rullar runt. Ah, där! Nej, en till mammut. Eller vi kan besegra mammuten. Oh, de håller på att förstöra ner portalen också. Ja. Yeah. Snart! Kom igen! Ta den! Stoppa deras magi! Jag minns inte att det var så där episkt, men... Väldigt accurate retelling. Oh! Ja! God morgon. God morgon. Det är så fint alltså. Åh, vad fint. Det är gullig. Oh my god. Det är en ny värld där ute. På fler sätt än vi vet. Ah. Oho. Ja, de är arga nu. Det finns en creepergård och zombiegård. Ja, och du ser, de har
De har delat upp sig i olika hårdor också. Hur mycket kostar uppgraderingar? Vi hade ju... Så vi kan bara med en redstone kanske? Där. Ja. Så då kan vi alltså fixa redstone och det gör så att vi kan... Zombies kan vi skaffa. Rödstenskastare måste vi göra. Ska vi dra dit och samla redstone på vägen till zombiegården? Ja men absolut, men det sätter waypoint där. Så. Men redstone skulle vara sällsynt så det är så vi får hålla koll med ögonen här. Eller att det ska vara så små... grupper redstone. Vi behöver också lite mitt sten och trä så att... Ja just det, vi kan ju passa på att bara slänga ut lite laser på vägen. Oh hej redstone! Oh nice nice nice! Ah, ja det köper det. Japp. Yep. Då har vi ju råd med redstone-skattare sen tror jag. Åh, det är piglinor här! Åh! Oh. Nej! Vi ska inte springa runt här i vår vildmark. Oh, guld upptäckt! Oh my god, vad mycket saker jag har lockat i... den här förtrollgrejen. Vi kan skaffa mer allies med guld. Åh oh, du, fan, där kan vi skaffa så här, vi kan hålla mer trupper liksom vid oss. Oj, det är ju en sån här. Men vänta, va? Ja, ska vi passa på? Ja du, det är frågan. Visst, du ska kasta den? Ska jag bygga en sån? Hur långt kan jag bygga? Jag måste bygga den här utanför, men jag lägger den här då. Ja. Ah, fett. Men nu kommer en massa här. Oh, det är värsta raygun. Okej, använd. Oh! Large! Ska man skjuta sig själv? Nej. Oh my god! Oh my god! Det där är nice. Skjut mot en byggnad istället. Nu ska vi krossa lilla den där. Va? Va? Ursäkta? Hallå, du träffar luft. Vad är det här för skräp? Den låg inte ens fram, va? Okej, jag ska nästan skjuta. Jag siktar på... det där. Kom igen! Kom igen! Kom igen, Olof! Åh, snyggt! Let's go! Varför sköt inte för mig då? Den bara... vill inte. Oh my god, vad många! Vi får låta alla trupper igen, typ! Oh no. Alltså, vi måste börja sikta in på själva portalen. Men du, vi skulle nog dra till zombiegården först och sen. Ja, lite så. Åh, oh, nice. Let's go. Nu tar vi portalen. Yes. Oj, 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 vad bra. Jag tänker. Jag fattar fortfarande inte, kan vi slå sönder byggnader eller är det bara trupper som kan det? Jag vet inte, jag slår ändå. Au, jag kommer dö, jag kommer dö. Nej. Ta det lugnt. Jag sticker. Det är en healing-grej på andra sidan, så jag går till den. Okej. Portalen tar stora skador. Ja. Nice. Den är nästan nere, Olof. 3, 2, 1. Woo! Let's go! Ett hjärta! Ja, spring tillbaka era fegisar. Ja. Wow! Jag tror vi har ett annat problem. När då? Jag tror gårdarna har blivit övertagna av pigliner. Oh, nej! Nej! Jag måste till zombiegården. Let's go. Va? Vad hände? Det ser ut som ett stycke från en piglinfana. Skelettens mod måste ha provocerat piglinerna. Inte bara skeletten. Jag fruktar att alla våra vänner är i fara nu. Är det här priset för deras mod? Men vad händer? Puffade bort! Okej, klocktorn. Ja, just det. De hade, skulle vi väl göra något med framöver. Ja, men jag tror det var en uppgradering nästan. Byborna brukade använda de här tornen för att kalla på hjälparna. När klockan ringer hörs det ljuvaste ljudet du kan tänka dig. Ja, tydligen har vi inte samma musiksmak. Alla håller inte med dig. Okej. Okay. Hjälparna och jag har tagit fram ett sätt att flytta tornen vart du vill. Kom tillbaka till brunnen när du är redo, så ska jag visa dig hur man gör. Zombierna är övermannade. De kämpade modigt för att hjälpa dig, men kan inte hantera en sån attack. Stackare.
Det är lite väl cutscenes kanske. Alltså det är ju mer en film än ett videospel. Vart är du? Här är det. Så de bara satt och, ska vi ta sönder basen eller? Portalen är borta. Vi ska ta sönder den. Kan vi inte lägga till, ut en redstone-grej då? Kan du fixa några spawners och sånt? Vilka vill du ha? Sten och typ trä gissar på. Oh, kan jag nå jag om jag gör sådär? Kom igen nu. Skjuter den portalen, snälla. Snälla så att det funkar. Snälla. Ja! Hey! Sju per se, det är ändå rätt mycket. Kan jag rädda de här ifrån? Det är en bra fråga. Jag gillar att de har gjort olika hårdare så att det är så olika teman. Där är alltså warp. Var är alla mina trupper? Det är en bra fråga. Ja, där. Hjälp oss rädda er. Och vi kan öppna de här buren och få massa zombies för att hjälpa oss. Ohohohoho. Jag skjuter ner tornet. Kör på. Jaha, det är ju... Lite sen. Jag gjorde en tillrösten skastare så jag skjuter portalen. Ta dem! Oh, många! Let's go! Ja, nu är de kör det här. Alltså, vår armé är maffig. Ja, vi är bra på det här. Sen tycker jag inte. Ja... Kan vi bygga zombiespawners nu? Kanske? Jarro? Ja! Du har förtjänat deras förtroende. Let's go! Kan vi ta, vänta, kan vi ta sönder våra strukturer? För det känns som att man vill ju ta med sig lite. Jag antar man inte får allt tillbaka. Får vi någonting? Det börjar bli dags att göra något med all prismarin du har. Ja. Vi kan göra det vid ödets brunn. Det är därför vi kom. Men om du kollar på R då, så ser du att det var ju förbättrad bota nederstegen jag tänkte på. Men jag vet inte om det är bra. För att jag tror inte vi kommer bygga så mycket baser just nu. Jag vill ta den här fana grejen just nu tycker jag nog. Och det gör så att vi kan ha större armé eller? Ja, exakt. För nu är ju 25 vi kan max ha. Nu borde vi kunna ha 40. Diamanter för skelett och om vi skaffar skelett så kan vi sen spana in dem typ. Ja men kör på, vi kör på det. Åh, du la den ett block snett. Men du, ska vi försöka hitta närmsta väggen, nästa kanten till portalen så vi kan kasta på den? Ja, och gärna när en sten. Ja. Vad är det? Oh, det här ser inte bra ut. Är det crimson eller? Oj! Va? Magma? What the... Kolla! Portalen går inte att förstöra! Du måste ha sönder lavaspolarna först! Åh... Okej, de svar lite i taktik, känner jag. Okej, men gå och hitta efter en healing-grej. Och här är healing! Åh, perfekt. Jag bygger en redstone-kanon då. Ja. Vi bygger upp lite spaner här. Men vilka är det som är spolarna då? Jaha, det är väl... Piglinnyckel. Okej, nu har jag fokuserat alla på en av de här tornen. Yes, många är det? Det är och vi ser, fyra. Det är tre stycken står där uppe i portalgrejen. Just det. Nice! Let's go! Skicka vidare, skicka vidare. Åh! Wow, snabbt. Nice! Nu är de yeah. Klara. Kör vi direkt på den. Yes. De har fått till den där episka faktorn i det här spelet. Det känns verkligen som att man... Det är värsta kriget. Oj, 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 oj. Jag är nästan död. Det är så många. Nej, jag dog. Nej. Vi spawnar om 6 sekunder, okej. Okay. Nej, jag spawnar vid något torn. Det är vårt gamla torn. Oj, oj, oj. Alltså, de här snickorna är jobbiga. Oh my god. Jag tar så mycket skada. Jaha. Ah, men nej. Nej, men dog du? Men hallå. Jag hade nog velat helst att dra vidare till... du. Jag tänker så här. Vi drar nog till skelettgården först. Samla skelett och sen dra hit igen. Ja, men det är bra. Piglinerna slog till snett. Är det för sent för skeletten? Tappa inte hoppet. För hoppet är precis anlänt. Vad hemskt.
Åh, oh, hej, det är så 70, vi ska ta ner nu, det är ingen portal här. Nu, alltså, nu är det bara att slå ihjäl dem. Öppna upp burarna och samla på skelett. Jag var lite lugnare än andra saken. Lite lugnare, ja. Hälften typ nere. Skeletten verkar rätt svaga mot Hoglins. Så det är... Aj, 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 aj. Men hallå! Ja, du har ingen cutscene. Nej, nu missade jag. Men det gör inte så mycket. Okej, jag kör rakt in för den här portalen och ser mycket damage jag kan göra. Jag kommer med förstärkning. Aj! De har piltornen alltså. Oh my god. Ja, mot portalen. Nej, förstöras. Hoppas det. Jag har 2 hjärtan. 9%, kom igen. Förstör! Yes! Yes, 1%! Yes! Jag hade 1 hjärta! Wow! En vågskytts hälsning. Vilken ära. Nice. Vi drar mot nästa då, den mindre. Så vi ska ha 2. Nu kör. Solen bländar mig typ. Vad är det här för grej? Wow. Ja, vad är det där? Vad är det för grej? Den är ju på kompassen, så det är någonting speciellt. Ja, det ser som en dammsuger typ. Jag bygger ett brunnshus här borta. Och sen lite skelettspaner och kullerstenspaner. Till attack! Du. Förstör vad det nu är för grej. Ja, just det. Åh. Ja, let's go. Easy. Vi måste verkligen rekordera hur många vi kan ha. Måste ha lite mer attack också så vi kan faktiskt ta piglinerna. Mm. Men om du går in där fighten så kan jag direkt bara spara in 9 och sen komma direkt efter. Yes. Jag kan fixa en väg åt dig också. Attack. Och nu spawnar hon precis omför dig. Nu är vi nästan framme då. 4! Alltså det är så mycket piglins. Kom igen då. Yes! Let's go! Oh my god. Bort bränn. Men nu har vi råd med uppgradering. Ska vi passa på att uppgradera snabbt? Mm, ja, vi drar till Ödesbrunn. Så. Ooh. Men du, jag känner att vi måste ha mycket mer redstone, definitivt. Och jag tycker nästa uppgradering kan vara i hur mycket items vi kan ha. Mm. Jag tänker att vi ska samla en massa redstone på vägen till sista jakthården. Jag går från andra sidan så kanske jag hittar mer. Jag är framme vid stället. Ja, jag är där jag är nu. Ja, men jag är på varsin sida dock. Jag går runt i dig. Dra till attack. Yes. Och ta ner den här portalen, sista delen av den här jakthården. Jag tänkte, ja. Jag fick leda bort dem på andra sidan så kan du ta in... Nej, men jag dog. Nej. Hallå. Det är också någon... Alltså, de har en sån där dammsugare. Sen är det också ett annat torn som är markerat. Ja, men jag tar också sönder lite småtorn. Jag tycker vi bara ska kanske generellt faktiskt förstöra lite av allting. Ja. Så där bort med retorn. Det är så skönt att beta av små byggnader. Ja. Det är typ som att man kan göra en andra strategi än att bara sitta på portalen. Vi har gjort 1% skada och dang alla typ hälften är döda. Ja, nu gör du skada det. Ja. Vi tog ner typ så 10% tror jag, så det är... Yes. Alltså det är så mycket. Yes, en till byggnad borta. Det var en liten golem som kämpar på. Det kom en full armé här. Till attack. Nu är jag låg. Kan de vattna mig eller? Nej. Åh, då kan jag faktiskt vattna en. Jag tog lite längre tid än varandra. Men där satt den. Let's go! Oh.
Yes, spräng upp den. Åh nej. Vad är det där? Ja, vad är det? Oh my god. Är det en boss eller? Hur kan vi stoppa den? Med är den här eller? Har alltid gått hårt på byarna. Håll ett öga på dem och var redo att ge dig din egen fälla. Ja, men vi får väl nog för oss. Nästa gång får vi gå och köra på den där Bastion Horden och rädda creepersna. Ja, det. Fast får lämna en like, prenumerera så hörs vi i nästa video.